Då står jag här med Folke Berntsson som är ordförande i Halmstad segelsällskap. Och på onsdag så börjar ju SM i folkbåt med tune-up. Och hur ser seglingen ut för övrigt, Folke? När börjar övriga seglingar? Övriga seglingar börjar på torsdag morgon. Sen fortsätter vi torsdag eftermiddag, fredag, lördag med avslutning på lördag eftermiddag. Sen har jag hört talas om att det ska bli någon pampig regattamiddag här också. Vad kan du avslöja om det egentligen? Ja, det ska vi försöka och ha på fredag kväll ska vi ha en regattamiddag med allt vad det tillhör. En trerättesmeny som vi tror och hoppas ska kunna falla i smaken. Jag förstår. Och du är ju gammal inbiten folkbåtseglare. Sen några år tillbaka i alla fall. 2 år. Vad är det som är så roligt med att segla folkbåt? Ja, det kan man ju undra. Nej, men det roliga med folkbåt är nog enkelheten och att det är så svårt att ha det enkelt. Det är nog det, utmaningen är att de här båtarna är kolossalt lika. Men ändå så väldigt olika. Och att hitta de här små subtila skillnaderna som krävs för att kunna hävda sig. Det är otroligt spännande och utvecklande. Sedan är det en svår båt i den meningen att den är ju underriggad, trög. Och många tycker det är negativt. Men för mig som har kommit upp lite till åren så känner jag att det här är kolossalt roligt och passar mig som hand i handske. Och här i HSS så finns det ju ganska många folkbåtar. Det är ju en folkbåtsklubb av hävd får man väl säga. Ni är ju regerande lagmästare i folkbåt som det heter förr i tiden. Hur många folkbåtar finns här i Halmstad egentligen nu? Man kan väl säga att vi har väl 6 båtar varav 5 seglar idag. Och det innebär att på tisdagsseglingar och våra klubbseglingar så är vi 4-5 stycken genomgående. Och det är vi kolossalt stolta och tycker det är jättekul. Och det innebär att vi bryr oss inte särskilt mycket om de andra utan vi seglar mot oss själva. Och lägger mycket kraft och då är det strid på kniven. Då tar vi inga fångar. Hur många båtar kommer att starta här nu då på torsdag? Hur många är anmälda? Vad jag vet så är det väl 36 anmälda. Nu kommer nog inte alla 36 att kunna ställa upp av olika anledningar. Men vi blev väl i alla fall en 33, 34, 35. Det tror jag. Det ska bli. Det måste ju vara riktigt bra. Det måste ni vara nöjda med. Jag kan tänka mig. Vi är kolossalt nöjda med det. Det är oerhört spännande. Men jag kan tycka och känna att vi har ändå gjort ett ganska bra förarbete. Vi har varit ganska aktiva i att marknadsföra detta arrangemanget. Och det tror vi ger frukt. Vi har många svenskar såklart eftersom det är ett öppet SM. Men vi har även danskar och tyskar som möter upp här. Så det ska bli mycket, mycket spännande. Och som ordförande för klubben då, vad har det här arrangemanget gett HSS? Har ni slutit upp nu kring det här SM:et och gått man ur huset för att ställa upp här för klubben? Ja, mer eller mindre. Och det här är ju ett segelsällskap, en förening som har segling i fokus. Och att få arrangera ett sånt här arrangemang är för oss hedersamt. Och det ställer ganska stora krav på medlemmarna. Det kräver att vi alla på något sätt är med och drar åt samma håll. Och det tycker jag verkligen att vi har märkt och att vi känner. Och det är många som har jobbat med det här, med några i spjutspets såklart. Men det här är ett ganska brett spektrum av medlemmar som har bidragit för att kunna få det här till stånd. Ja, men det låter ju riktigt bra det här. Men då gör väl helt enkelt så att vi ser fram emot onsdag när tune-up börjar där klockan 15. Och sen på torsdag så börjar då de första seglingarna och fortsätter fredag och lördag. Så vi får väl önska alla seglare lycka till då inför SM. Tänkte jag väl bara lägga till att klockan 18 på onsdag så har vi då en invigning av Carl Fredrik Graf, vår kommunstyrelsens ordförande. Så att där är alla hjärtligt välkomna och delta. Och ska vi ta och repetera det här med regattamiddagen också. Folkbåtarna firar ju dessutom 75 år i år. Så det kanske blir ett extra mycket firande kan man säga på regattamiddagen. Och när var det regattamiddagen var? Den är på fredag kväll klockan 6. Eller inte. Den är på fredag kväll klockan 7 är det. Och då är alla hjärtligt välkomna också. Det går att anmäla sig inne i klubbstugan. Lite sent nu men en och annan till kan vi nog lyfta in.